damer och herrar, välkommen till en video. Jävligt kul att ha er här. Hoppas ni mår fett bra. Med mig är det grymt. Jag har ju värsta jävla utsikten här över Sundsvall. Det är där vi befinner oss just nu. Vi ska kolla vem som gör den bästa burgaren i Sundsvall. Jag har inte käkat burgare på väldigt, väldigt länge. Jag tror senaste gången var när jag tävlade i SM. Så jag känner fan, det är dags. Så idag kommer vi då hämta lite folk. Kolla om de går för vid grillen. Det är burgare som gäller då. Självklart, burgartishan är på. Som ni ser där, jag hade inte den i senaste avsnittet. Det var väldigt mycket hets i kommentarsfältet och folk var besvikna och så vidare. Och jag förstår det till 110%, så jag ber om ursäkt. I alla fall, det här klippet, det här avsnittet är faktiskt i samarbete med Martins Famous Potato Rolls. Hamburgerbrödet som jag använde i min SM-burgare som jag kom på en fjärde plats med, vilket är sjukt kul. Så stort tack till Martins Famous Potato Rolls som vi var med och sponsrade klippet. Ett sjukt bra hamburgerbröd som jag verkligen tycker är riktigt, riktigt nice. Och jag kommer ta med mig det här till alla deltagare då och kolla ifall de vill använda det på sin burgare. Vill de det så får de använda det, vill de inte så behöver de inte använda det. Och sen kommer vi även ge iväg lite hamburgerbröd i det här klippet. Jag är sjukt taggad på det här, som sagt, jag har inte käkat burgare på väldigt, väldigt länge. Vi befinner oss i Sundsvall, vi har liksom åkt uppåt i landet. Vi brukar alltid åka neråt, men det känns kul att vara här uppe i gröna skogar. Det är varmt som fan och tishan är på helt enkelt. Så med det sagt har jag babblat på tillräckligt nu. Så jag tycker ni borde lämna like på den här videon, prenumerera på kanalen om du är ny. Så kör vi igång. Nu ska vi hem till en grabb som heter Daniel och den här killen var med i Sveriges Mästerkock 2019 och kom på en fjärde plats, vilket är sjukt bra för övrigt, så stort grattis till det. Och jag gick in på hans Instagram och kikade lite, jag såg lite burgare, lite andra typer av rätter, pasta, allt möjligt. Jag måste säga att hans burgare såg jäkligt, jäkligt grymt ut. Så jag är extremt taggad på det här, det är frukost som vi faktiskt så. En burgare, frulle, från en mästerkock. Men tackar bara till dig till. Kör vi! Där har vi en snygg hatt också. Tjena, men du, detsamma. Ja, men fan, vad välkommen. Tackar, tackar. Då kör vi burgare. Då kör vi burgare. Och du är värsta uteköken då, måste jag säga. Ja, värsta vet jag inte, men det är schysst att kunna stå ute. Ja, men verkligen. En röd grill också. Den är snygg. Det är nog första gången. Men är det här någon... Ja, det är Cattle Joe's, eller Kamado Joe's. Cattle Joe heter själva modellen. Okay. Nu är det med deflektor på. Men man kan ta bort den där midjan liksom. Oh shit, jag vill inte förstå någonting här. Nej, men hej. Du får lägga av den. Jag kan visa den. Ja, men får se. Kamado Joe har du hört talas om, de här keramiska grillarna. Ja. Den här är en liksom lillebrorsan. Okej. Så att det är ju ett keramiskt inlägg här också för att hålla värmen lite bättre. Men om du vill röka och sådär, då lägger man på den här midjan och då har den där deflektorn här och lägger gallret här uppe. Och det är väl lite det man har den här till, kan jag tänka mig, för just rökningsgrejen, ja, eller? Ja, själva den här midjan, ja. Det är för rökningens skull. Okej. Okay. Och den där deflektorn är skit. Nice. Jag har inte kommit riktigt till den nivån än, men jag är snart där. Ja, men det var fan långsamt framåt. Ja, men så är det ju. Nej, men fan vad kul. Jag måste bara säga, det här ser riktigt nice ut. Det här är liksom en fritös också. Ja, det blir ett litet tillbehör till början. Ja. Det måste man ha. Ja, det är så jäklar. Men det blir ingen pommes. Ingen pommes? Nej. Nej, men vad det blir en liten surprise. Ja, jäklar. Ja, det här blir intressant. Nej, men vi kör på så får ni titta vad det blir för någonting helt enkelt. Ja, men verkligen. Jag tänkte att ni får hänga med hela resan. Ja, men det gillar jag. Det gillar jag. Så det är inte för mycket liksom förberett, utan det är kul att se liksom. Och det är, allt står redo här och det är utomhus och... Det här känns riktigt fan, det här, jag har varit lite avundsjuk på det här. Jag står ju i köket och går ut och grillar, går fram och tillbaka liksom. Det är ju allt här liksom. Ja visst, men det är schysst att kunna bara ha allting fram och bara köra. Ja, men kör hårt, jag är svintaggad som sagt, det här är frukost för mig. Ja. Så jag är ju svintaggad och burgare till frukost, det är aldrig fel. Nej, ja, men då brassar vi. Välkommen hem till mig, ska vi brassa burgare. Daniel Järnkrok heter jag, Spiskroken på Instagram. Har varit med i Sveriges Mästerkock också för ett antal år sedan, 4 där. Ska vi se om vi kan bräcka det idag. Burgare, smashburgare såklart kommer det att bli. Det kommer att bli en jalapeno bacon mayo. Det kommer att bli en porterbräserad lök. Det kommer att bli isad silverlök. Och det kommer att bli lökringar. Så det är 3 gånger lök. Vi drar igång först med den här porterbräserade löken. Smör i pannan. Var inte blyg med smöret. Lök, vanlig gul lök. Delat på kvartar så att det liksom blir lättare att äta början. Ni vet, man biter i en lökbit och så liksom sitter hälften kvar. Det är ju ingen nice. Man måste ju tänka på hur man äter också. Så den här får mysa till i stekpannan. Under tiden löken går färdigt så ska vi göra lökringarna. Då har jag gjort en frityrsmet här. Då är det porter i den också. Det ska även vara porter i löken sen. Fritösen är uppvärmd. När man ska fritera lökringar eller någonting annat med smet,
Då ska vi inte ha någon korg i, för då kommer den fastna i korgen. Och det vill man ju inte. Så den ställer vi åt sidan. Den ska ju vara hyfsat fast, den här smeten, så att det liksom fastnar på lökringarna. Så vänd dem så där lite grann. Ner i fritösen. Sen flyter de där upp av sig själv när de börjar bli klar. För att få en riktigt schysst frityrsmet så ska man ha lite granna bakpulver i, så att de blir luftig och härlig. Annars är det ju mjöl. Det är lite salt. Och det är som sagt var porter som gör att det blir lite mer djup i frityrsmeten. Trixet är också att man friterar dem en gång. Sen får de svalna helt. Och precis innan servering, då friterar man en gång till så blir de superkrispiga. Så där, då glömmer vi bort de där lökringarna en stund. Och så kör vi på dem en sväng till. Precis när det ska ätas. Men då ska vi göra majon. Vi kan inte gå och köpa en majo i butik. Vi kan inte köpa en dressing i butik. Man gör ju sin majo själv såklart. En liten bunke. Ska bara äggulan i den. Vi ska ha Dijon. Vi ska ha lite vinäger. Och vi ska ha salt och peppar. Som med all annan matlagning, även när man gör burgar, så måste man ju tänka liksom på grundsmakerna. Här har vi syra i majon. Vi kommer ha sött i löken. Vi kommer ha salt i burgaren. Så att liksom vi får in allting. Och liksom den här maillardeffekten, den här smashade burgaren, det kommer ju också stå för umami. Man kan ju självklart veva för hand. Men nu när de har kommit på det här med elvisk, så klart att vi ska använda det. Då har själva majon är klar där då. Kikar vi till löken lite grann. Det börjar ju bli perfekt. Porterbräserad har vi. Då har vi stekt på löken. Då häller vi på den här bärsen. Ganska ordentligt med salt. Ska det här koka ihop så att det liksom inte blir någon vätska kvar alls. Jaha, men då hade vi majo. Men den ska ju smaka någonting också. Bacon. Jalapenos. Och så ställer vi om kvarnen så att vi får grovmalen peppar i den här. Och här ska vi inte vara blyg. Kör vi runt där. Bacon, jalapeno, svartpeppar, mayo. Va? Det kan inte gå fel. Ja, men då låter vi löken göra sitt. Och sen ska vi dra på burgarna och smasha dem. Ja, den där hunden gillar cardio, alltså. Det ser ju från långa vägar. Alltså. Nej, skitkul. Jag måste bara säga att det luktar så extremt jäkla gott. Alltså. Det är helt stört. Den här friteringsgrejen, jag har inte sett någonting. Men jag kan känna doften. Jag tror på lökringar. Jag vet inte vad ni tror. Ni har väl sett förmodligen. Alltså, det är så här. Så det är någonting med lökringar på början. Och det är nice. Jag käkade det en gång innan och det var riktigt grymt. Så nej, jag tror vi har kommit till en grabb som verkligen vet vad han håller på med. Och så där brukar jag alltid säga, men... Det känns väldigt professionellt här liksom. Det är så här, vem fan är jag liksom? Men, man vet aldrig. Jag har med mig lite hamburgerbröd här. Ja, vad har du för slags hamburgerbröd? Martins Famous Potato Rolls. Känner ni igen dem här? Alltså, är det Potato Rolls? Jag har med mig de här hamburgerbröden till alla gäster idag. För det är de som är sponsorn till dagens video. Och då tänkte jag liksom, om du vill använda dem på din burger så får du använda dem om du vill. Men du behöver inte göra det. Men du kommer få dem med ändå. Vet du vad? Potato rolls eller potato buns är de bästa bröden. Ja, du tycker det? Nu har inte jag provat just de här. Nej. Så jag hade tänkt att köra det i alla fall. Så är det okej med dig så kör jag dem. Ja men kör. Jag körde de här. Jag ställde upp i SM-burger. Jajamän. Och tävlade. Så då var det väldigt många som använde dem. Jag använde dem. Och jag kom på en fjärde plats. Grattis. Ja, men känner du till dem här? Jag gör inte det, men nu gör jag det. Ja, nu gör du det. Ja, men fan vad kul. Som sagt, du behöver inte om du inte vill. Men... Jag gillar dem där. De är riktigt nice. Men du, vet vi gör? Jag berättar inte vilket jag tar. Och så får du se. Jag kommer ju dock se. Jävlar vad gott det luktar alltså. Ja, det blir grymt, jag lovar. Det är helt brutalt. Och där, ja, nu måste jag tjuvkika lite. Men det är ju karamelliserad lök vi ser där. Det är ju inte riktigt det. Nej, okej. Okay. Utan det här är porterbräserad lök. Så det är bärs i löken. Ja, det är bärs. Så då får den koka in liksom. Så att det liksom blir helt torrt och det bara
bärssmaken kvar. Vet du vad jag körde i min karamelliserade lök? Nu är inte det här, men till SM då. Jag körde Jack Daniels i min karamelliserade lök. Och det var riktigt nice. Ja, men det är kul att göra någonting annat. Ja. För här får du en helt annan smak också, liksom inte bara den här söta löken. Nej, men precis. Precis som när du gjorde det där. Ja, men intressant hörru. Ja. Ja, men kolla här då. Då börjar den här löken bli färdig, men den är inte riktigt klar. Den är ju lite blöt fortfarande, men vi har ju en lök kvar. Vi skulle ha tre gånger lök. Vi skulle ha den här porterbriserade löken, vi skulle ha lökringarna, men vi skulle också ha isad vit eller silverlök. Kör vi den på mandolinen, tunt. Får man ju kika här så att man tycker att det är tillräckligt tunt. Men så där, då har vi silverlök tunt. Ner i isvatten så att den liksom krispar till sig och tappar lite av den här starka löksmaken. Då kan vi bara stänga av värmen på den där plattan så får den bara stå på eftervärme och vara liksom perfekt när vi ska montera ihop burgaren. Ska vi fram med lite grejer. Gasbrännare och ett stål. Den här blir ju liksom asvarm. Håller värmen jättelänge och kör man på gasen, ja då blir ju värmen mycket jämnare. Så det föredrar jag. Ja, men då väntar vi bara tills den här blir het som lava. Då ska vi smasha burgare. Det bästa. Smasha burgare. Nu står det varmt. Och så smashar vi. Lite bakplåtspapper emellan så slipper det fastna. Salt. Peppar. Och nu kommer vi till skrapet. Maillard-effekt kallas det där, när det är så där schysst yta. Rökt goda blir det. Låter vi bara det där smälta ner. Rosta på brödet. Så där har vi dem. Dubbelsmashburgare. Då ska vi bygga den här rackaren också. Då hade vi ju vår bacon, jalapeno, svartpeppar, mayo. Där har vi själva början. Vi hade ju också lökringar. Och nu kan vi köra korg. Kör vi de där 30 sekunder ungefär, sen är de klar. Där har vi lökringarna. Ja, men där har vi min burgare. En dubbelsmashburgare med jalapeno, bacon och svart pepparmajo. Porterbriserad lök, isad silverlök, rökt goda ost också. Och de här sjukt krispiga lökringarna. Men sådär då, då blir det burgarfrukost. Det där, alltså... Dubbelsmash, rökt goda, porterbriserad lök, isad silverlök. Den här majon då med jalapeno, bacon, svartpeppar och sjukt krispiga lökringar. Det kände jag. Jäklar! Men vadå, så det är då raran är... Det är bacon och jalapenos i röran. Ja, och svartpeppar. Och svartpeppar. Och så är det hemmaslagen majo såklart. Mm. Ingen köper. Nej. Vad tycker de folk som köper sin egen majonnäs? Är det lite lathet? Alltså det är ju sjukt enkelt. Och kostar ju ingenting heller att slå en egen majo. Oftast har man ju alla ingredienserna hemma liksom. Ja. Så att, gör det. Ägg och olja liksom. Ja, visst. Okej. Okay. Ja, det här ska bli sjukt intressant alltså. Skicka i bara. Nu kör vi. Hur många gram kör du på puckarna? 80. 80, okej. Okay. Intressant. Ja, det här alltså. Mm. Vilken jävla burgare. Satan du. Det var väl jäkligt bra saltat måste jag säga. Den här var sjukt jäkligt trevlig. Det var, som jag sa innan, väldigt bra salt. Smakerna trädde fram väldigt, väldigt bra. Kolla här, trevligt. Och väldigt trevligt. Jag brukar bli väldigt grisig i munnen när jag käkar burgare liksom. Och kan vara en kommentar här och där om att tvätta munnen, för fan. Men, det fick jag inte göra, men idag gör det. Ja du. Nej, men ska vi köra på bärsen där bara för att liksom?
Det är ändå onsdag. Eller hur? Ja, lillördag. Tackar för den. De här av också, vilken trevlig grej alltså. Science, det är nog det första gången jag får det faktiskt. Ja, sån här. Det måste ju vara någonting annorlunda. Ja. På ett så här fin besök så kan man inte köra pommes. Okej. Okay. Skulle du säga att det här är din signaturburgare? Ja, men det där är en burgare som jag gillar. Mm. Jag kan inte ge dig en burgare som jag inte gillar. Nej. Så att liksom, ja men det där funkar. Nej, ja, men sjukt nice. Vad är det för kött? Det är bara högre. Ja, det är högre. Ja, var riktigt grym. Mycket, mycket smak på den början. Alltså verkligen. Fan, jag är också en sån här fritös samma, men jag aldrig... Kört sån här. Får bli nästa steg. Jag är bara kört pommes liksom. Ta sista biten här. För att njuta rejält här. Ja, men det där verkar ju gå hem. De där krispiga lökringarna. Ja, hur bra som helst. Kanske lite för mycket dressing på. Den liksom rann över. Det vill man ju inte. Man vill ju kunna äta lite med heder ändå. Men vad fan. Över det hela. Sjukt nöjd. Jag hörde min röst här, vad vet ni vad som hände det? Det är bärsen tror jag. Nej, det var en jävla trevlig frukost. Jag skulle ljuga om jag sa att det var äckligt, för det här var långt ifrån äckligt. Det här var nog en av de bättre början under seriens gång, om jag ska vara helt ärlig. Det var väldigt mycket smaker, det var så mycket olika smaker, olika. Och som man själv nämnde det, att man får baconet vid varje tugga. Jag gillar det extremt mycket. Bacon är nice på början, men inte när det hänger över de där strimlarna. Men det har vi snackat om 1000 gånger redan, så det tror ni redan vet det vi har lagat. I alla fall, fick en byra, lite lökringar vid sidan av. Och det tackar man inte nej till också. Ett litet extra plus i kanten där. Men nu behöver inte alla känna att de måste ge mig en byrå och lökringar för att liksom det ska gå hem. Utan det är ju början som jag kollar på. Och den här början var väldigt bra. Väldigt mycket smaker. Den var väldigt grisig och kladdig och sådär. Och fan, det ska vara det. Det är ingen jävla finrätt man käkar med kniv och gaffel. Utan det är med händerna här. Så nej, fan, den här gjorde du bra. Ja, tackar. Ja, riktigt bra alltså. Schysst frukost. Ja, verkligen. Och den här rackaren också. Ja, man måste ju ha en bärs att det slinker ner liksom. Ja, det är så. Ja. Är du en sån som tar lite, sippar lite en bira eller en drink samtidigt som du lagar mat? Lätt. Du är en sån. Ja, visst. Det höjer ändå stämningen lite. Ja, det hör till lite alltså. Det var min burgare där. Ja. Jag tycker att den där är sjukt god. Jag hoppas att du tyckte likadan. Ja, men det gjorde jag verkligen. Och jag såg ju lite på din Instagram att du har varit med i Sveriges Mästerkock 2019. Ja, exakt. Fjärde plats. Ja. Nice. Ja, fan, man nära pallen men ändå inte liksom. Hur känns det då så här, man topp 3 vill man ju liksom. Ja, exakt. Det är där man vill vara liksom. Hur känns det att komma liksom 4? Ja, men det är liksom first loser på någon vis. Ja. Det är lite så. Man får vara nöjd ändå. Det är många som sökte, många som var med och man ändå tog sig till fjärde plats. Ja, hur många är det som är med? Alltså, jag vet inte hur många som söker egentligen. Nej. Leif var ju här hemma hos mig och tog ut mig här hemma. Så okay. Du och Leif har ju varit här tillsammans nu. Jaha, ja. Ja, Leif alltså. Fan vad trevligt. Det var lite snack om någon drink alltså. Vi kör en sån va? Ja, jag har ju redan påbörjat lite ja, rätt ja, här. Men du kör någonting varje fredag, någon fredagsdrink snackar du om. Exakt, vi har kört fredagsdrinken ett år drygt. Ja. På Instagram då, Spiskroken heter jag där. Okej, okay. In och kolla. Exakt, men det är inte bara drinkar på det Instagram utan det är också mycket käk. Mm. En annan burgare, lite skräpmat, men också det som är schysst käk. Ja men vad fan, vi kokar upp en drink så får ni se på resultatet när det är klart. Vi tänkte göra en liten Clover Club fast med en twist. All right. Lite Sundsvall snaps. Det här destilleriet kommer bakom berget här. All right. Smakar lite lakris. Gillar du såna här liksom... Jag gillar lakris. Hallon, lakris, ja. Du vet sådana här. Ja. Ja, jag älskar det. Så jag tänker att vi ska försöka gå åt det hållet. Mm. Mm. Intressant. Vi drar iväg 2 stycken. Vi är ju ändå 2 pers. Citronjuice för 2 då. 6. 3 för om du själv. Ja, okej. Okay. Citron. Det här är ju hallon. Det ser man på färgen. Sockerlag med hallon då. Okej. Okay. Allt i ett liksom. Exakt. Och så den här. Lakrisspriten, den är lite. Vi ska inte ha så jättemycket för annars blir det liksom lite hostmedicinskänsla liksom. Så vi kör en 1 per skalle. Ja, det är bra. Och sen ska vi ha gin. Lite Ljungan. Ljungan gin. Ja. 3, 6, 9. Och så hade vi lite där också. Men vet ni vad? Vi ska ha ett ägg också. Jag måste rusa. Kommer ta tillbaka. Ett ägg? Åh, oh, jävlar du va. Äggvita. Oh, det har vi. Ja, det är bara vitan alltså. Ja. Okej. Okay. Easy shaken. Fan, jag brukar köra så här drinkdueller där vi ska göra en drink som en bartender ber oss göra. Jajamän. Och vi, eller jag i alla fall, gör alltid bort med där. Så det, men... Jag kanske lär mig någonting här nu. Det tror jag inte. Ja, inte? Okay. Nej. Ja, men då kör vi runt den här tills att vi får ta upp ett skum. Yes. Och att den blir kall. Ska vi se vad vi fick för resultat då?
Oh, du, aha, du behöver inte lägga på såna här grejer. Den är där i liksom. Ja, visst. Ah, vilken uppfinning. Väntar vi upp skummet lite grann. Det brukar kunna stiga lite grann. Jag antar att det är äggvitan där som får till det där skummet. Exakt. Så toppar vi lite grann så här snyggt. Mm. Ska vi skåla på såna här rackar och för fredag liksom? Ja, lillördag i alla fall. Ja, lillördag är det faktiskt när vi spelar in där. Det är sant alltså. Den här var nice. Jäklar. Mm. Shit vad nice. Härligt. Tusen tack för den här. Grymt alltså. Hej. Till alla jag drömde till då så bjuder jag på 1 kilo ost också. Fan vad schysst. 1,1 kilo ost ungefär. Så fan, den är grym faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det är för märke, men det är någon sån här burgarkedja du brukar köra så kan du göra lite mer burgare. Men vi mer burgare. Ja, men din ost som du hade, den var också riktigt grym. Ja, men den här osten går ju alltid hem. Ja, så är det ju. Jag får ju bara tacka för grym burgare, lökringar, bärs, drink. Fan, vilken jävla förmiddag. Ja, alltså. Vi får köra mer sånt, hur du? Ja, 110%. Då tackar jag så extremt mycket, så ha fortsätt det. Trevlig dag. Alltså. Ja, detsamma. Det är så mycket kalorier av de här burgarna. Jag måste köra lite cardio också. Jag vet inte hur det kommer att sluta annars. I alla fall, vi ska dröm till en grabb som heter Axel nu. Och den här killen har jag blivit tipsad av. Ja, det är alltid svårt att säga det där. Det är många som har tipsat mig om Axel. Och det är alltid någon person i varje avsnitt som blir så här tipsad av fett många. Och Axel, han är den grabben som har blivit tipsad av många i det här avsnittet. Det ska bli väldigt intressant. Vi har kommit till ett väldigt fint område. Väldigt fint sjö här. Jag ser två svanar simmar runt där. Så jävla fina också. Så ja. Det ska bli väldigt intressant. Då har vi hem till Axel. Då var vi framme. Jag har faktiskt vandrat hela vägen hit. Så man har ju ben av en anledning. Här har vi huset. Och där har vi koningen. Kan vi se, vi kan öppna upp här. Tjena mannen. Tjena. Kul att vara här alltså. Ja, roligt att ha dig här. Ja, jäklar vilken utsikt. Jag måste börja med att säga det. Kan vi bara visa. Ja, det är riktigt fint här. Jäklar. Vad är det för sjö eller vatten? Det är havet där. Det är havet där? Ja, det okej. Är det. Så det är här man badar på sommaren liksom? Ja, kallt är det. Ja, det är jäkligt. Ja, okej. Nice. Ja. Det här det händer alltså. Det här det händer. Jäklar fräscht. Det här var det. Jag får ju direkt viben av karamelliserad lök. Vad är det annars liksom? Eller nej. Säg inte för mycket. Men för grejen är, grabben jag var oss innan. Han höll på med samma sak också. Ja. Jag bara, nu ska du köra någon karamelliserad lök. Och han bara, det ska jag inte göra. Jag bara, vad ska du göra då? Så sa han att det hette något annat. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Men han hällde ner bärs. Okej. Så det var en riktig stänkare så att säga. Jag blev nästan lite full. Nej, men alltså. Ja, men det är så här. Jag sa det innan, men du har blivit. Det var många som skrev liksom, att jag borde dra till dig. Ja. Så det är alltid någon i varje avsnitt där jag är så här, tipsad av många liksom. Mm. Och du är den. Är jag den? Du är den. Ja, okej, jag är den. Ja. Tipsad av många. Ja. Så, nej, men det ska bli jäkligt intressant alltså. Så, jag har en liten gåva. Ja, jag har en liten gåva. Ja, jag kommer aldrig sagt. Nej, kolla på honom. Men står han där och pekar på mig. Jag tänkte skriva till dig och fråga om du kunde ta med såna där. Nej, det tänkte jag. Jo, jag tänkte det. Grejen är att jag kör samarbete med de här med Martins potatopans. Ja. Det här avsnittet faktiskt. Så jag tar med mig det här till alla jag dröm till. Så får ni använda det om ni vill. Du behöver inte använda det. Ja. Men om du vill. Du kommer få den här oavsett av mig. Ja, så får du köra med dem om du vill. Så de här är skitna. Även när jag tycker de är grymma i alla fall. Men har du testat dem? Ja, det testar man. Det var det jag tänkte. Jag tänkte så här, jag såg dem och så tänkte, på din SM-video. Ja. Tänkte jag kolla om det finns i Sundsvall. Fast absolut inte. Jag snackade med dem här. Det här är viktigt att ta med till kameran nu. Den finns på en ICA i Sundsvall. Men det är slut där. Mm. Men om man går dit och snackar med dem och säger bara tja, ta in Martins famous potato rolls. Så kommer de beställa in det. Så det är bara att snacka med personalen där om ni bor i Sundsvall och Varabröd. Jag tycker det är sjukt grymt. Det är värt att testa i alla fall. Så är det väl. Jag måste bara säga det ser nice ut. Det är så här, du har förklädet på. Kan man vara en dålig kock om man har ett förkläde? Jag tror inte det. Till och med en kossa på det. Ja, men jag får väl bara önska dig lycka till så njuter jag av vattnet så länge. Gör det. Ja. Gör det. Tja, jag heter Axel. 18 år, kommer från Sundsvall. Gillar mycket börjar på fritiden. Det blir oftast börjar när jag inte vet vad jag ska käka. Så det ska bli kul att bjuda sig på och kolla vad han tycker. Ja, nu håller jag på med en ölbräserad lök som jag ska ha på början. Så jag ska ha lite öl i. Det är som karamelliserad lök fast med öl, typ. Så det är det jag håller på med nu. Det måste jobba ett litet tag. Ja, men nu kör vi ner ölen här då i löken. Ungefär en deciliter. Sen ska den här ligga och puttra i typ 10 minuter ungefär. En stund nu. Så vi kan gå ut och sätta på grillen tror jag. Här har vi då grillen som jag ska använda. Det är helt enkelt en skitgrill. Gasol. Kommer köra på gjutjärns.
plattan som är grillen. Helst skulle jag haft en gjutjärn och köra med på en kolgrill, men så vart det inte. Så nu sätter vi på den här på full fart. Så får den här jobba upp sig till så högt den kan. Jobba upp sig till. Helst 200 grader. Ja, sen så när den här kört klart sig och ölen är borta så kör vi på lite honung på det här också så att det blir lite mer sötsmak. Det blir ganska liksom mustigt och bäskt av ölen kan man säga. Åh, är det bra lighting här? Är det typ som att man nästan kan ta en screenshot på det här och lägga upp på typ IG? Ja, får du? Är det bra eller? Fick du? Ja, grymt. Nej, men Axel här, det verkar vara förklädet. Bara där. Fast det hade väl andra grabben också, tror jag. Ja, men det får ju mig att få en liten så här trygghetskänsla. Liksom att jag hänger i köket, jag lagar mat. Jag är inte någon amatör som bara gör det för första gången. Utan nej, det känns bra. Och jäklar, nu när jag gick igenom här köket på vägen ut hit så bara känner jag den där doften. Han slängde på lite bira där. Jag vet inte vad det var för bärs. Det kan vara en Arboga 10,2. Vad vet jag? I den karamelliserade laken. Och det doftar extremt trevligt. Så det ska bli väldigt spännande. Jag ser Väddö gårdsmejeriosten. Typ den bästa osten vi har i Sverige. Så det ska bli riktigt intressant. Jag hoppas bara att han smashar. Fast det gör han väl nog. För jag tyckte jag fick syn på en smash. Vet du vad? Vi lämnar över till honom. Men jag tror absolut där går att hänga i granen. Verkligen. Så jag drar och spelar lite FIFA med hans polare så länge. Så säger vi tjabba tjabba. Kanske en helt retarded fråga här nu. Men det här... köttet. Ja. Det ser inte ut som vanlig hagel. Du köper på ICA i en sån här vakuumförpackad liksom. Vad är det här? Ska jag säga vad det är? Vill du veta exakt nu alltså? Ja, okej, jag vill veta. Jag kan inte hålla mig. Ja. Det är så här, jag var på Coop var jag på. Mm. Och de hade en egen kvarn. Så jag frågade om de kunde blanda ihop lite. Så det är 70% högrev och 30% entrecote. Okej, nu snackar vi. Blandning, nice. Så får hoppas att det blir bra. Ja, så man kan nästan se det härifrån. Det här är inte bara högrev. Jag tänkte gissa på entrecote faktiskt. Alltså någon typ av procent entrecote. Så ja, då hade jag typ rätt där. Typ rätt. 80 gram ser jag. Eller ser jag. Någon viskade innan det. Runt 80-90 där. 80-90, okej, nice. Har du testat det fram? Alltså varför just 80? Det är ganska sällsynt. Grabben jag var hos innan, han körde också 80. Jag tror det är första gången någon bjuder på 80 grams. Alltså jag vet inte, jag tror jag typ alltid kört på 80. Runt 90-80, jag har alltid legat. Hunkan kan bli lite mycket ibland. Ja, hunkan tycker jag blir mycket. Jag tycker det blir, om man ska smasha dem riktigt så här, ganska tunt. Då kommer det liksom vika sig över kanterna ibland. Det är sant. Och sen, ja det blir så som i dubbelkött liksom. Ja, exakt. Alltså helt sjukt. Alltså den här luktar och den ser så jävla nice ut. Ja, nu ska vi då ha på lite honung på den här löken då. Så vi ringlar över bara lite smått så här för att få lite sötma in i den också, lite mer än för sockret då. För sockret ska ju mest göra så att det liksom klibbar ihop sig och blir karamelliserat. Står den på 175 just nu. Det kan nästan bli, jag vet inte, det är svårt att få upp, nej, inte så bra, så man får inte upp värmen på den så jättebra. Och då har vi värmepickadollen här som vi ska kolla hur varmt det är på grillytan då. Och just nu är det lite för varmt. Här är det. Det är lite för varmt där inne. Men perfekt här ute. Så du får smasha där ute bara. Då har vi här förberett en liten sås. Igår. Den är väldigt simpel. Det är sriracha, chilisås, chipotle mayo och vanlig mayo. Och så salt och peppar. Så det är där vi kör på början då. Sen har vi puckarna här. Som jag ska använda. Som jag sa till Sampe så är 70% högrev och 30% entrecote.
Oj. Fick du till någon bra värme på grillen? Jag såg att du hade en picador. Det var bra värme. Det var nästan lite för bra. Det var uppe i 380 längst in och 300 längst ut. Åh jäklar. Ja men det är bra. Okej. Det var nästan lite för varmt. Ja, så vad har vi här? Det ser ju riktigt nice ut. Och du körde Martinbrödet. Ja, jag körde Martinbrödet. Är det grillat by the way? Det är lite grillat, ja. Ja, okej. Okay. Nice. Vänta, låt mig bara kika. Kaninbladet är i botten där så att säga. Ja, exakt. Och så är lite sås underst. Ja, och där uppe. Och ja, vad är det för sås? Det är något jag vispar ihop liksom helt på liksom... Egen hand ja, sådär. Ja, egen hand. Är liksom... det ser ut som någon sån här chipotle mayo typ. Det är chipotle mayo, ja. Det är chilisås, det är sriracha. Den är inte så stark så du behöver inte oroa dig. Nej, nej. Sen är det ölbriserad löken, dubbelpuck, vädda cheddarost. Nice. Det här ser nästan ut som SM-början jag körde på förutom bladet här. Eller ja, exakt. Grana. Men jag hugger i och kollar vad den går för då. Gör så. Nu kör vi. Oja. Oh, ja. Nu snackar vi. Okej, kör du salt och peppar på köttet eller bara salt? Ingenting. Ingenting? Okej. Okay. Glömde du bort det eller? Jag har faktiskt inte kört salt och peppar på börjar på tag nu nästan. Mm. Det var lite kors i taket så att säga. Ja. Den här var riktigt nice. Den här karamelliserade löken. Det är så här den ska smaka. Alltså, jag fick fan en liten hint av bärsen där, ja. Helt ärligt alltså. Men jag antar det var inte mycket det där antar. Det är typ en deciliter bara, så det är inte jättemycket. Mm. Brukar du göra mycket burgare så, eller är det så här, bara en lallgrej liksom? Eller? Alltså jag gör mycket burgare, det gör jag. Mm. Eller annan mat också? Ja, det är annan mat också. Mm. Jag gör allt möjligt. Mycket pasta också. Ja, men det är alltid. De som gillar att göra burgare, de gillar att göra pasta också. Det verkar vara någon grej där som håller upp alltså. Nej, men den här var riktigt nice alltså. Jag ska fan slafsa i mig hela alltså. 80 grams puckar, det kanske är... The way liksom, the best way. jag tror Sampe ändå är nöjd med början. Den var nästan som jag hade tänkt mig. Jag glömde senapen på... Ja, jag skulle ju senapsteka dem, jag glömde det. Och sen så tycker jag att en av puckarna har varit lite dålig stekyta på. Och den kunde också varit bättre. Men annars är jag nöjd. Nej, alltså jag fick lite flashbacks ifrån SM. Jag vet att det är så mycket snack om SM, jag vet. Men alltså fortfarande, brödet och allt vad det är, karamelliserade löken. Det var, jag fick lite flashback från det. Jag gillade ju den början jag ställde upp med det. Så, nej, det var riktigt grymt, jag gillade det som fan. Det var väldigt gojsigt, om jag får använda det ordet. Det var väldigt bra smaker och det var på riktigt skit nice. Han sa nu efteråt, direkt efter sängen, då kommer fan. Det var en grej jag glömde och det var att jag skulle smasha burgarna i senap, yellow mustard helt enkelt. Det är vissa som gör det och det ska tydligen göra fett mycket och det är en viktig detalj enligt honom. Jag har aldrig testat en sån burgare men det ska tydligen vara något nice. Och det gjorde han tyvärr inte här och ja, jag vet inte om det hade kunnat grejen bättre. Och sen saltade han inte sina burgare. Jag förstår om man skippar peppan men inget salt. Och jag ska vara helt ärlig och säga det. Jag tyckte faktiskt att det saknades lite salt till den här burgaren. Men den var fortfarande... Sjukt nice. Jäkligt nice började. Riktigt gojigt. Jag ska vara ärlig och säga, jag sa till kameran nu när du inte var med. Det känns lite unfair att jag sitter och säger sådär. Men jag kände att salt ändå saknades. Ja, jag förstår det. Jag ska vara ärlig och säga det. Så, ja, men bror, du brukar inte salta innan började. Ibland inte, det beror på. Ibland glömmer jag bort det helt. Aha, men nu, jag tänkte så här. Kanske inte behöver något. Men jag tror med den där senapen du sa också att du ville köra på köttet när du smashar och salt, då kan den här början bli alltså riktigt jäkla nice. För den karamelliserade laken, det var en av de bättre jag smakade på. Mm. No cap. Tack som fan. Så det var riktigt nice. Så jag får bara tacka för en jäkla trevlig början. Ja, jag brukar ju liksom ta med mig nockoflak till all jag drar hem till. Men den här gången har jag något annat så kan jag öppna bagageluckan här, tack. Hamburgbröden som du fick, de behåll dem och så vidare. Ja, tack. Men sen har jag även också 1,1 kilo ost också. 1,1 kilo ost, ja, det här kommer användas. Vi har steppat ner lite med budgeten här så tyvärr inget flak men jag kan lösa här. Två burkar. Så jag hoppas det är okej. Okay. Ja, det är lugnt. Så får jag tacka för ett jäkla trevligt besök och fett god burgare. Tack så mycket. Riktigt nice. Så... Ja. Tack som fan. Tack. Nu ska jag rulla vidare. Tror du någon kommer slå dig i det här avsnittet? Jag vet inte. Om jag har någon hint på vem du ska åka till så alltså, jag vet inte. Vi får se. Ja, just det. Du fick ju höra ett namn där då. Ja.
Och det lät lite svajigt kanske. Mm. Det är så här, alla känner ju alla här uppe, det är det. Så alltid när man kommer till, liksom, utanför Stockholm och man säger att jag ska hem till den här men sen, oh, du ska till han. Eller, åh nej, du ska dit. Eller shit, akta dig liksom. Så jag kommer inte dra några slutsatser innan här nu, men det ska bli intressant. Mm, jag hoppas det står högt efter. Jag vill ändå säga att hittills så ligger du jävligt bra till. Ja, det är jävligt jämnt. Mellan dig och farsan där. Ja, farsan. Ja, farsan. Han var duktig. Han var duktig. Ja, ja. Nej, nu går vi vidare. Ja, jag torskade ju då körkortet igår. Det var inte meningen att det skulle gå så snabbt på vägen. Men ja, jag står för det var dumt gjort då. Men så jag sitter här nu och väntar på att buss 411 ska komma här. Jag tror den kommer om en 3-4 minuter. Jag är på väg hem till Leon just nu. Och det ska bli väldigt intressant där, för han skrev att han har något speciellt kött han ska bjuda på. Jag vet inte exakt vad det är för typ av kött, men kan ha någonting att göra med älg. Jag tänker det, vi är ändå ganska högt uppe nu, norr då. Så en älg på en burgare, ja, det hade inte suttit fel alltså. Ja, men där fan, där kommer ju bussjanna. Tjabba, tjabba, tjabba. Jävlar där! Tjena, tjena! Tjena, är det bra eller? Ja fan, välkommen in! Tack som fan, tack som fan! Här har vi priset, ja, det här sker alltså. Det här inne det sker. Det här inne det sker? Det var ingen deal idag, men fan, jag ska nog motbevisa det där alltså, med stekpannan. Det är så! Ja, okej, vänta, är det teflonstekpannan idag? Nej, det är sten, det är riktigt en stenstekpanna. Ljudjärn? Ja, eller? Nej, men det är som en sten typ av en slag. Jag ska visa det sen. All right, jag stänger till där. Det var lite snack om något speciellt kött också. Ja, men precis. Idag blir ju älgkött. Jag tänkte smashburgers av det, men 100% älgfärs och det är av högreven på älgen då. Okej. Så jag tror det blir jävligt spännande. Intressant. Jag har käkat älg en gång, men inte i början av det. Nej, men det är inte många som har gjort det. Nej, och skulle du säga att det är godare än vanlig högrevsfärs liksom? Alltså, det är från person till person, men det är det här, det blir lite mindre fett, men smaken är en helt annan, så ja, jag skulle säga att det är godare. Okej, vi är ändå ganska högt uppe i landet nu, inte jättehögt liksom, men det är så här, ja, älgarna, det är lite mer älgar här liksom. Ja, ja. Så det passar väl ganska bra. Du kanske undrar varför jag tog med mig det här. Jag kör ju då med Martins potato rolls i det här avsnittet, så varje person jag hade hem till det avsnittet så erbjuder jag det här burgerbrödet om du vill använda det till din burgare. Du behöver inte det, men om du vill. Ja, men självklart, det ska vi testa. Ja, alltså, jag har hört testa det innan. Nej, det ska bli skitkul att prova. Men har du hört talas om det? Ja, fan, jag sa att du körde med det på SM. Exakt. Men känner inte att du måste använda det, men du får dem annars om du vill börja göra det sen och testa och så vidare. Jag tycker det är sjukt grymt bra. Det är ett potato bun helt enkelt. Ja, men fan, det här tror jag vi kör. Ja, men nice. Men jag gör som vanligt. Jag önskar dig lycka till. Tack så mycket. Göm jag mig lite. Yes. Ja, härligt. Tjena. Mitt namn är Leon Eliasson. Bor här i Sundsvall. Idag tänkte jag laga börja över Sampe. Jag är då 18 år. Pluggar natur. Jag gillar gymma och framförallt laga mat och därav börjar. Idag tänkte jag köra, som sagt, älgkött som samerna fått reda på redan. Och det blir dubbelpack idag. 90 gram har jag tänkt. De har förberett här lite fint. Som många vet så är det ju ganska snålt med fett i älgkött och många blandar i oftast annat nötkött eller griskött, men jag känner att det är ingen vits med det utan smaken är bra som den är. Tänkte även att vi kör bacon på den. Jag har tagit fram här förberett. Det kan faktiskt börja med. Och på köttet då blir det såklart dubbelost av ingen mindre än Veddas egna från gårdsmeny burgarkeddar. Och jag har då tänkt göra en burgare som jag gillar väldigt mycket och även mina polare och min familj. Och jag hoppas på det bästa att Samuel tycker om den också. Anledningen då att jag tänker köra baconet i ugnen istället för stekpannan blir för att få det här extra krispet. Många säger att det är fusk och andra säger att det inte blir samma smaker och det, men jag kör som Simon Kaffe och det efter jag testade det så skitbra. Jag är tvärnöjd med ugnen. Förbereder den lite, 200 grader, sådär. Så gillar jag att hålla snyggt i medan så man kan passa på att städa lite. Ja, men vi kan börja då med att medan vi väntar på ugnen så tar vi och hackar lite grönsaker. Det blir ganska simpelt idag. Jag vet att Sampe inte gillar massa tomat och grejer och det håller jag med om. Det ska vara ganska lite för det får inte bli en överväldig smak om man kan säga så. Med massa gott och grönt liksom. Det är ingen deffar burgare här om man säger så. Så då blir det ganska tunt lager med isbergssallad som jag tänker köra. Och vanlig silverlök på det. För den smaken var så sjukt bra ihop med barbecuesåsen sen som jag tänker visa. Så
såserna jag tänkte köra idag. För det är ju efter köttet tycker jag är viktigast på början. Det har vi först hemmagjord majonnäs då, ganska simpelt, men lite pepparblandning i. Och sen så stod jag igår och kokade den här då. Det är hemmagjord barbecuesås. Fick hjälp av morsan såklart, hon kan ju mest så. Men riktigt schysst faktiskt. Lite bättre smak än de köpta tycker jag, för jag vet inte, de ser lite, inte lika mörk och jag vet inte, bara schysstare smaker. Lite mer sötma än den här rökigheten, men ja, vi kör på det. Ja, vi ska mala lite egen peppar. Tycker det blir mycket schysstare smak på köttet och man ska inte ha så mycket av det här för det ska inte bli förbränt, men något sånt där börjar med. Fan vad vi bara mår dunder här. När jag satte mig lite här i soffan och jag bara tänkte bara fan chillställe liksom, så ser jag att det är tre placerade burkar här liksom. Det är iskalla. Jag bara antar att jag får knappa lite koffein. Jag är beroende av den här skiten så att säga. Och den skiten där är bra för fan. Jag sitter här ute och så såg jag bara när jag kom in i rummet. Vilken jävla video det är igång på tv. Det är för fan Alpstig där. Jag vet inte om det är bara Alpstig eller om jag har mer klipp. Jag har ingen aning. Nej men så jag sitter och väntar på den perfekta början då, förhoppningsvis. Så att säga helt enkelt. Så avnyttjar jag lite koffein så länge för jag hoppas att koningen löser något nice av älgen. Och jävla, oh shit, hur ser jag ut? Nej men vad fan. Det där måste vara från 2016-17. Ser mina kinder ut sådär då? Nej, det gör de inte. Nej, de gör inte det va? Ugnen är preppad nu. Kör vi in baconet. 200 grader kör vi det på. Och ställer jag timer för i länge att lämna upp slumpen. Så där kör vi 14 minuter och kommer fram till bästa tiden. Och medan vi kör det så kan vi börja med köttet helt enkelt. Och det kommer att smasha mig idag. Jag har ingen sån här fancy smasher, men vi kör en hedlig gammal kastrull och den här jäveln. Och så tycker man så här. Funkar skitbra för mig. Jag kommer att vänta lite med baconet så att det hinner bli perfekt tillagat tills köttet tillagat. För det går så jävla snabbt med köttet. Så om 7 minuter cirka kommer jag börja med köttet då. När man smashar så är det riktigt bra att ha en sån här så inte fastnar på kastrullen. Jävligt smidigt. Och brödet steker vi på sist för det är som godast då, tycker jag i alla fall, när det nyss precis har värmts upp och fått den här fina steken. Jag gillar att köra timer på de här för man ska inte lämna något åt slumpen liksom. Och jag har ju räknat ut en nästan perfekta stekytan enligt mig då, så ja, men vi hoppas på det bästa. Jag kör ju då tre ostar och hur jag tänker med det är helt enkelt att man vill ha mycket ostsmak men du vill inte ha för mycket heller. Så tänker jag dubbelost på nedre, enkel på övre och jag tycker det blir en bra kombination faktiskt. Jag kör i vatten i den här för att vattenångan hjälper till att smälta osten så att den blir helt genomsmält och inte att den är lite torr eller hård i mitten. Vi kommer att låta köttet vila lite för jag tycker inte om när det är jättevarmt. Då kör vi då brödet, kan vi förbereda. Vi har lite tid på. Helt nytt faktiskt, men det ska bli kul att se. Uff. Jo då, här är godkänt. Här kör vi. På den här och kollar det ut. Där har vi det. Yes. Ja, men då blir det dags att bygga början här då. Bröderna, helt perfekta. Kör den först. Hemmagjorda majon i botten. Rejäl klick där. Inte för mycket. Så. Så till att täcka allting, för du vill ju ha smak i varenda tugga om man säger så. Okej. Jäklar. Vad fin den är. Har den något namn?
Ja, men ska vi kalla han Henrik kanske? Henrik? Ja, men det blir Henrik här då. Okej, men riktigt nice. Jag vill jättegärna veta vad som ligger på den här burgaren. Jag vet vissa grejer. Ja. Jag kan börja med, okej, jag ska gissa gram, alltså köttpuckarna. Ja. För de andra vi har varit hos i det här avsnittet, båda har kört 80 grams puckar. Vad är grejen med det? Okej. Du kör inte det? Nej, jag kör inte 80. Jag vet inte, jag tänker kanske att... 90? Ja, det är 90 jag kör, men jag menar 80. Jag menar, vill de kanske inte ha den här som hänger ut så mycket, men... Jag vet inte. Ja, du har inte vägt dem, eller? Jo, jag har vägt. Jag körde... De är 90, exakt. Bägge två. Jag tycker 90 är det bästa, men... Alla gör som de vill. Okej. Okay. Och vi kör... Vad är det för ost? Det har vi Väddö Gårdsmejeri. Börjar rosten. Fina grejer. Och där har vi dubbel på nedre och singel på övre. Ja, men det ser jag nästan faktiskt. Ja. Bacon, silverlök. Jajamän. På toppen av brödet har vi hemmagjord barbecuesås som jag faktiskt kokade ihop igår tillsammans med mamma. Då. Så jävligt nöjd med den. Och i botten har vi hemmagjord majonnäs också. Krispsallad, ja, dubbelpökt och bacon. Sen nice, fan vad nice alltså. Ja. Shit, är det här, alltså, har du kunnat börja tidigare? Igår provade jag faktiskt för att kolla. Men jag har varit jävligt nöjd med den. Okej, fan vad, alltså det ser, och det är Martins bröd också faktiskt. Det är Martins, potatisbröd. Ja, okej, in med älgen. Det är en annan smak och den är nice. Jävlar vad gott det var. Nu blir det där gojsen och bara flyger runt alltså. Det är grejen med hamburgare. Jag drar bort lite kaninbara. Det kör på, det är mest för presentationen skull. Ja. Lite för mycket grönt för mig. Satan, barbecuesåsen! Är han bra? Ja! Härligt. Det var någon smak som kom där nu. Jag vet inte om det var, jag fick mycket ost i en tugga. Det var riktigt nice där med allt. Ja men du, det här var inte mycket att klaga på. Ärligt talat, alltså, det här var salt och peppar. Ja, salt och peppar, bägge sidorna av köttet. Inte så mycket peppar då, för jag menar, jag tycker barbecuesmaken har en ganska bra... Amen. Salt liksom. Ja, och smak. Peppar i sig så liksom. Och om vi säger så här, tycker du att salt och peppar är viktigt på en burgare? Eller bara, vi säger så här, är bara salt viktigt på köttet liksom? Saltet tycker jag är viktigt på köttet. Mm. Ja, men det bidrar självklart till smaken. Och sen så, men där, jag tar inte så mycket för baconet bidrar ju mycket till sältan. Mm. Men ja, jag tycker det är viktigt. Pepparna är lite mindre viktigt eftersom man kör ju barbecuesåsen och den är ganska pepprig och smoky i sig. Så jag tycker det är en skit smak. Absolut. Grabben jag var hos igår, han körde varken salt eller peppar. Ja, det var lite märkligt. Det var lite märkligt och jag tror att han faktiskt vet vem du är. Jaså? Och du vet nog vem han är. Men det där kan vi ta off cam så okay, ja. Kan vi veva lite där. Jag tror Samuel gillade min burgare. Han sänkte den jävligt fort så det måste ju vara ganska bra tecken tror jag. Och jag vet inte, han såg ut att gilla den. Jag skulle säga att jag är nöjd med resultatet. Tycker det blev skitbra. Enda som jag skulle kunna säga är nog att baconet kunde ha varit inne lite längre. Men för övrigt, jävligt nöjd. Nej men alltså, vad fan. Sundsvall alltså, vad i helvete händer? Det var bra jävla pjäser. Nej men alltså, nu är det på riktigt alltså. Vi har varit hemma hos tre stycken i avsnittet och hittills har fan varenda kotte levererat bra. Nu har vi testat älgkött också på en burgare och jag vill säga att det var riktigt nice. Det var inte den här kanske värsta saftigheten, men jag vill typ säga att osten och lite andra grejer räddade det rätt bra. Den här burgaren var riktigt nice. Det enda som jag kan tycka var lite jobbigt var väl att den så här, gled runt lite sådär och man behövde liksom, ja, fånga upp. Men det som är charmen med burgare. Allt ska inte vara perfekt på det. Det ska vara lite slavsigt sådär. Men det var mycket grejer på början. Jag gillade allt. Den var väldigt fin i smaken. Hade jag fått in den här på en hamburgerrestaurang, jag hade tyckt den var sjukt nice. Så absolut en stor tumme uppifrån mig. Jag försöker komma på någonting som man hade kunnat bättre. Vet du vad? Jag säger faktiskt det. Jag hade nog skippat kaninbladet där i botten. Alltså. Jag vet att man har det mest för ögat skullgrejer. Men jag tror att det där kaninbladet är lite anledning till varför början glider runt lite sådär. Ja, nu stängdes lampan av det. Ja, det får vara mörkt. Jag är så bra youtuber så jag, ja, vi laddar inte våra lampor och grejer här. Så. Nej, men vad fan tänkte jag säga? Vad tänkte jag säga? Skippa kaninbladet till framtiden. Nej, men vad fan. Det får man om man vill. Men det är väl lite så här. Vad fan snackar jag om? Alltså, jag... Grym burgare. Jag måste verkligen säga, har du gjort mycket burgare? Alltså är det så här din grej typ? Alltså om det är någonting jag lagar då är det burgare. Ja, det är inget annat alltså. Ja, lite som är. Ja. Lite som är. Men det går alltid hem alltså. Det är det. Lätt du, att göra. Så är det. Jag har lite burkar här. Det är inte alls mycket. Jag vet inte, du kan få typ en Melon Crush kanske en... Du bjöd mig på Nocco och ja. Då får du två tillbaka liksom. Ja, tack. Så tack för det. Men det är det, jag har inte ett helt flak längre. Det är fan alltså. Jag ber så här så mycket. Dock kanske kan vara bättre till och med. 1,1 kilo ost. Uff.
Kanske kan behövas, vad vet jag? Ja, det här kan man inte tacka nej till. Är det så? Nej. Jag hoppas det är okej. Okay. Men det är ändå någon liten gåva liksom. Ja, så jag vill bara tacka så exakt mycket för att jag kom förbi och käka lite, helt ärligt. Tack själv. Jävligt schysst. Så hör jag av mig om det kanske är the winner winner chicken dinner. För det, nej, alltså ärligt nu. Det är folk är jävligt duktiga nu. Ja. Jävligt duktiga. Och de jag varit oss innan och avsnittet, det är så här. Ni alla svävar lite där på mållinjen. Alltså, vem är egentligen bäst? Jag vet inte. Jag ska då med fundera, så får vi se. All right, det blev dags att dra hem till den sista personen. Och hans namn är Erik. Och den här grabben vet jag faktiskt ingenting om. Det brukar alltid vara en parentes vid varje person. Så här, men förra grabben, då var det älgkött grabben innan det. Ja, det var många som tipsade honom. Men just Erik som vi ska till nu, vet inte ett jävla skit om honom. Så jag antar bara att han är en jävla legend vid grillen. Och det alltså jag hoppas verkligen att det är grill nu. Stekpanna körde vi innan. Det var lite så här gränsfall. Okej, men jag gick med på den då. Men nu vill jag fan se grill framöver. Så nu drar vi hem till Erik. The last one. Och jag är jävligt taggad på det här, för jag har fan inte käkat tillräckligt med burgare. Det är fan middag nu. Nu har det nog gått en timme liksom. Och det är så här, fan. Det kan gå max 2 timmar mellan varje burger. Men sen börjar det fan bli lite problematiskt för kaggen. Den skriker redan nu efter en till tugga så att säga. Så, nej. Ja, då var vi framme hos Erik. Då kör vi igång. Vi är ute faktiskt på en väldigt fin åker, eller på att säga. Men det är ett litet eget land här nästan. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. En gård. Det var ordet jag letade efter. Jäklar, tjena! Är det bra? Erik, ja då. Fan, välkommen till landet. Tackar, välkommen till landet. Ja, men nu är vi... Nu är vi ändå på landet. Ute på vischan. Ja. Ute på vischan, ja men verkligen alltså. Det är här det händer. Sista koningen så att säga. Jäklar vad... Här var det fint och perfekt. Ja, fan, jag skulle förbereda lite så att ni... Ja. Jag hörde att ni skulle iväg sedan. Så. Jo, men vi hänger stress när det är det. Men alltså, fan vad fint du har gjort. Det är verkligen så här perfekt här och grejer. Shit. Ja, nu när jag kom hit så såg jag ju ett växthus där på vänster sida. Vi kanske kan spana in det sen och bara fick höra lite om så här chili och grejer. Mm. Det är farsan som håller på med. Med egna såser och grejer. Så är det här någonting eget liksom? Ja, båda såserna är egna. Så. Då måste ju verkligen du och din farsa vara någon sån här, de som köper bara färdiga såser liksom på butik. Vad tycker du om det? Ja, helst inte när det gäller chilisåser eller, för det gör han ju själv. Så att, ja. Men det här är ju blandat med grejer, både grejer från butik och eget liksom. Ja. Så att det... Vart befinner vi oss någonstans just nu? Nu befinner vi oss i Söråker, ungefär 3 mil norr om Sundsvall. Så att ja, det... Ganska nära Timrå såg jag. Ja, precis. Det är väl kanske en 10 minuter härifrån. Det enda jag tänker på när jag hör Timrå, det är hockey. Ja. Mm. Men ni är inte kvar i SL? Eller, vi har fan precis gått upp. Så att... Nu är ni uppe i SL. Nu är vi i samma liga. Ja, men verkligen. Grattis. Välkommen tillbaka. Vi får se det går. Jag bara spanar in köttet lite lätt här och jag ser att... Det ser väldigt fint ut och kallt och så vidare. Är det här något egenmalet? Ja, jag malde det igår faktiskt. Det är delvis högrev och entrecôte. Ja, nice. Så att, och sen är det bacon från närliggande gård också. Innan jag släpper iväg dig och låter dig gå så ska jag... Glömde jag en grej. Jag kör ju med Martins famous potato rolls i avsnittet. Så alla är hem till. Jag ger dem liksom... Ger dem den här. Sen om ni vill använda den eller inte på den början, det är upp till dig själv. Så jag såg att du har det här brödet där, så du får använda det om du vill, eller du får använda det om du vill, men du kommer få det oavsett, så kan du göra lite bröd sen. Så det spelar absolut ingen roll, du bestämmer helt själv. Nej, men vi kan köra med det. Det ja, men du gör som det, vill. Det gör vi. Har du testat det brödet? Nej, faktiskt inte, men du tycker det är gott. Jag tycker det är nice. Ja. Det tycker jag. Jag tycker det är bra. Jag tycker båda är bra, men det är olika bröd. Det är brioche och det här är liksom potato buns, så det är väl det. Men jag släpper iväg det här och så får du göra din grej, men jag kan ju bara... Ligger på bordet där, kan man spana in det? Ja, det är lite som ligger och gotta till sig. Lite tomater och chili och så är det väl några fröer till chilifrakterna som... Vad är det starkaste på bordet? Just nu så tror jag att det är de här som är, det är torkade Carolina Reaper. Åh, fy fan. De ska nog du hålla dig borta från. Ja, och starka grejer liksom. Det går inte hand i hand så att säga. Okej. Okay. Ja, nej, men jag håller mig borta från såna grejer. Alltså jalapeno som har legat i lager ett tag så det är så här, det funkar liksom. Men nej, inte mer grejer. Men fan, kör hårt alltså. Nu jävlar kör vi. Erik Svensson heter jag. Kommer från Söråker, strax utanför Sundsvall. Gillar grilla burgare och är väl det jag tänkte göra åt Sampe idag. Börja med att steka på brödet lite grann så att det får en schysst yta. Det är helt vanlig gul lök som jag bara
steker lite grann så att den blir ger ifrån sig lite sötma. Jag känner att jag orkar inte riktigt hålla på med att karamellisera eller någonting. För att det brukar sällan bli så jättebra när man gör det under lite stress så här. Men ingen peppar, för jag vill inte ha någon sån här bränd smak. Lite aluminiumfolie över bara så att det ångas upp lite och smälter ner över osten. Så nu gömmer du puckarna så jag kan inte se, men det är helt okej. Ja. Och vad gör du där? Är det karamelliserar du? Nej, jag bara steker vanlig gul lök. Mm. För löken, vad heter det, ger ju ifrån sig en viss sötma bara av att man steker den. Så att jag känner att jag behöver inte riktigt. Ja, nej, men absolut. Fan, det är för grejen att karamelliserad lök, det känns som att det har blivit en jävla trendare. Ja, men du kör inte det liksom? Nej, det ger en lite råare smak också av bara vanlig stek. Nu när jag satt och väntade på den här början, jag hade ingenting speciellt att göra. Tänkte jag whippa upp luren liksom. Så ser jag fan ingen täckning. Nej. Och då fick jag höra att om du går ut, eller om du typ står nära ett fönster, så kanske du kan få lite täckning. Ja, jo, det är så. Det är för att vi har plåtfasad som gör att det spärrar ut all strålning. Så att nu är vi på landet på riktigt. Alltså. Det är jag måste springa och hämta en sked bara. Ja. Nej. Nu är vi på landet, det märker jag. Vi är väldigt nära tågstationen här, så vi ser ju liksom tågen swishar förbi ibland och grejer. Otroligt mysigt. Massa växter. Ett växthus är vi här och grillar i. Vi grillar i ett växthus. Jag gillar inte dem, men det förstår jag menar. Jag står och hänger. Skitnice. Verkar skitnice. Förberett massa såser, hemmagjort och så vidare. Verkar jättetrevligt. Så det ska bli sjukt intressant. Jag tror verkligen att det här kan bli topp, topp, topp. Så de här såserna, det är det jag är väldigt taggad på här. De andra grejerna känns inte standard, absolut inte. Men det ska bli nice att se hur de kombineras med de här såserna. Och lite hemmagjord smoky dressing i botten. Det är väl egentligen en helt vanlig dressing, vanligt recept som finns överallt. Men istället för vanlig paprika så har jag kört lite rökt paprika så att den ska ha lite rökigare smak. Återigen hemmagjort, fast en chili mayo nu med ja, det är farsans chilisås och en sån här vampire chili som ni såg där inne. Bacon. Vad fan har du lagt på brädan? Bärs och grejer. Vad fan har blivit grejer med bärs alltså? Det är alltså, det är en jävla krakavsnitt alltså. Nej, men okej. Trevligt, trevligt. Jäklar vad nice. Vänta, vi måste nästan lägga in lite musik och clips på det här. Det kommer nu. Okej, jätteintressanta grejer och en helt sinnessjuk burgare måste jag säga. Vet du vad, vi kan börja med det här. Vad fan har du lagt om det här för? Ja, det är mest bara lite garnityr, så där, bara för att det ska se bra. Det är ingenting som du behöver äta. Det är mest bara, det är grejer som är i en av såserna. Ah. Det där är ju farsans egna chilisås. Ja. Den där är enbart på Carolina Reaper. Fast den här luktade jättenice, tyckte jag. Ja, de är god, men de är jävligt starka också. Okej, men då håller jag mig borta från det. Och det här jag håller mig borta från dem. Ja. Bärsen, är det något speciellt med den? Det är från ett bryggeri på Alnön som ligger i anknytning till Sundsvall. Så att det är typ ett lokalt bryggeri. Okej. Tänkte att du skulle få smaka det. Jag ska ändå gymma sen, så varför inte liksom? Ja. Åh fan, den var trevlig. Den gillar jag. Burgaren. Ja. Låt oss veta, vad är det här? det är till att börja med är det Garants briochebröd. Som jag har stekt på lite så att det har en schysst yta. En hemmagjord smoky dressing med
lite rökt paprika i. Och så är det bara lite salladsblad så att det ska se lite fräschare ut i botten där. Mm-hmm. Sen är det två puckar med högrev och entrecôte blandat som jag malde igår. Med Ica-osten på båda puckarna. Sen är det en hemmagjord chili mayo som det är en sån här vampire chili. Och lite av den här såsen i, så att det kan ju vara lite hetta i den. Men ja, men det är nice, det är nice. Jag gillar det. Och sen är det stekt bacon och bara vanlig stekt lök. Jag kände att jag ville inte hålla på med något, vad heter det, karamelliserat. Nej, inte såna där dumheter. Nej, det blir lite råare smak också av bara vanlig stekt. Nej, men du, alltså jag kör i, alltså. Nu, alltså jag kan inte vänta, alltså. Satan, jag tror den här kommer vara sjuk. Okej, 3-2-1, nu skålar. Helvete, vad nice. Är det här signaturburgaren? Alltså, ja, jag skulle väl vilja påstå att det har blivit det nu. Ja. Efter att ha testat fram lite olika varianter så har just de här såserna går väldigt bra ihop, tycker jag. Wow! Wow, vad nice. Jag hörde att din tjej där, hon gillar inte burgare. Nej, innan hon träffade mig. Innan hon träffade dig, men nu jävla gillar hon burgare. Ja. Kul att höra, alltså. Den här såsen, jag känner ju det. Det är en perfekt hetta. Mm. Alltså perfekt. Wow. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det var sjukt jäkla nice. Men du kände inte baconet i ugnen? Nej. Är det fusk eller inte? Jag kan inte riktigt bestämma mig. Jag skulle väl inte säga att det är fusk. Men det gör ju saken lite lättare skulle jag säga. Är det lite latigt där kanske? Ja. Alltså jag kommer damma i mig hela den här. Ja. Jag känner att det är saltat där. Ja. Det är grymt alltså. Det är vissa som skippar det faktiskt. Mm. Den här skulle jag ha kväll för den här var helt sjukt nice. Alltså den här såsen, mycket snabbt. Jag vet att jag ser för jävligt nu, men det gör jag alltid. Vi snackar om sådana här, ja, men det är hemliga såser hit och dit, men du tror inte du skulle kunna langa det här receptet på den här såsen? På, alltså på själva chilimajon? Ja, eller någonting man kan få tag på något vänster liksom. Ja, absolut. Jag kan ju fixa ner några flaskor från farsan. Ja, det tackar man och vockar för. Nej, men ärligt talat, det här var helt sinnessjukt bra och lite bira till det här. Vad är för dag idag? Torsdag som denna. Sitter aldrig fel. Nej, det sitter aldrig fel. Nej, men du, ärligt talat, sjukt bra. Jättenice. Tjena! Tjena. Här ska jag dricka lite bärs. Ja, det är fint. Satan i gatan. Den här, alltså nej, men alltså ärligt talat nu. Jag tror inte vi behöver snacka så mycket. Alltså det här, ibland så utser jag vinnare i de här avsnittet och ibland så struntar jag i det. Men jag känner att det här avsnittet så måste jag nästan göra det. Alla var så otroligt jäkla duktiga. Men den här början toppar nog alla jag varit här med oss idag. Jag tror fan såsen kan nog vara nyckeln. Till det mesta. Och den här såsen och typ den där som man använde också. Alltså jag måste lära mig den där. För det här var helt sinnessjukt nice. Alltså riktigt, riktigt god. Så jag tror den här såsen, den räddade den här början och blev verkligen 10-10. Jag tänker så här, om den här början var så här god med Ica-osten och sådär. Vad hade hänt om man typ la vädreost och kanske skippade kaninbladet eller så grejer? Alltså då kan vi nog snacka på riktigt höga nivåer. Vad vet jag, kanske en SM-nivå. Det var sjukt nice, jättetrevligt med en bira. Jag tänkte ju köra hem, men ja, jag har ändå tappat körkortet så vem bryr sig? Jag tror att Sampe tyckte om början faktiskt. Det verkade så på hans reaktioner och såsen verkade han digga väldigt mycket. Men overall så skulle jag säga att jag är väldigt nöjd med vad resultatet blev. Det vart nice började. Ja, om det är någonting jag skulle kunna förbättra så tror jag nog att upplägget skulle kunna vara lite mindre grisigt. Det vart lite för rinnigt skulle jag säga. Sen går det väl alltid att få en bättre stekyta. Okej, så det är härifrån alla de såsarna jag precis käkade. Det är härifrån de typ egentligen kommer från boxen. Jajamän. De här till exempel små rackarna som heter Basket of Fire. Det är som piripir ungefär, 80,000 Scoville. Det här är alltså Ghost Pepper. De låg väldigt högt upp på listan innan den här pjäsen. Och nu har jag plockat in här mycket er. Och från den här, det här är alltså Carolina Reaper. Det här är alltså en av världens starkaste chili. Ja, jag käkade en sån där en gång och det var ett väldigt otrevligt toabesök efter det kan jag säga. Och det finns många olika Ghost Pepper då som sagt, och den här är vanlig Ghost Pepper när blir röd sen. Du lär ju ha lärt dig att käka såna här starka grejer nu liksom. Det verkar, eller gillar du? Alltså käka såna här som de är, det är klart man kan göra, men det är ingen höjdare. Men däremot att göra såser och
I matlagning är de ju hur bra som helst och kryddor. Färsk rå så här, det är ingen höjdare. Det var en jävla trevlig pjäs, alltså ärligt talat. Jag vill säga att det är den bästa burgaren jag käkat idag. Men jag åt ju burgare igår också, så jag får säga att det är faktiskt ärligt talat den bästa burgaren i den här serien. Eller i den här serien, förlåt. Det här avsnittet. Fan, vad kul. Kan vara i serien också, jag har ingen aning. Som jag sa där innan, jag tänkte liksom, okej, okay, den här början är så här bra. Och då använder du liksom ändå så här ganska basic ost och sådär grejer. Jag tänkte, om man steppar upp typ osten eller sådär grejer, hur bra kan inte den bli då? Men det är det, jag tror jag lärde mig idag. Vad är det som gör en hamburgare jäkligt grym? Det är två grejer. Det är bra kött och bra sås. Den här hade det. Och det är därför den är bra. Det är så det är. Nej, så den var skitgrym. Så stort grattis. Jag har ju med mig tyvärr inget. Jag vet inte, du kanske gillar Nocco skitmycket. Du kan ta några burkar. Men jag har ju tyvärr inget flak. Men nu när vi ändå snackar om ost och sådär. Jag hade kunnat äta en PR-boost, men det skiter vi. Ja, nej, det är men vi har 1,1 kilo ost. Det är jävligt grym ost faktiskt. Så testa den. Ja, nu ska jag. Den där är faktiskt... Jag tycker den är jättegod. Sorry om det inte blev ett flak liksom. Jag hoppas det funkar ändå liksom. Eller gillar du det här? Ja, absolut. Okej, men nice. Då får jag bara tacka så jättemycket för besöket. Ja, men tack själv. Men det där med såserna, det gick och... Ja, men det fixar vi. En leverans. Ja. Vilket jävla avsnitt vi har haft om det här. Det har varit helt otroligt bra. Alltså, alla har varit jäkligt duktiga. Sundsvall, Timrå och allt vad det är någonstans. Ni har levererat till 110% varenda kott av er. Så stort tack som fan till alla jag fick komma hem till och käka. Allt från älgkött till entrecote till högrev, ICOs, allt möjligt. Extremt, extremt nice. Som sagt, Erik, the last one, han var the winner winner chicken dinner i dagens avsnitt. Men jag vet gärna veta vad ni tycker och tänker och vad ni... Ja, det är kanske föredraget. Vilken av dem vi har sett i avsnittet tycker ni såg bäst ut? Kommentera antingen deras namn eller nummer 1, 2, 3 eller 4. Vad fan vet jag. Även stort tack till Martins Famous Potato Roll som var med och sponsrade klippet med lite hamburgerbröd och så vidare. Så stort tack till dem. Och just nu så tävlar de även ut lite hamburgerbröd på deras Instagram. Så glöm inte att gå med i den tävlingen. Det kommer finnas en länk i beskrivningen där ni kan ni googla. What the fuck? Jag kan inte snacka. Det kommer finnas en länk i beskrivningen där ni kan trycka på. Annars står deras Instagram här. Gå in och delta och för övrigt ett sjukt bra hamburgerbröd med... Tack! För övrigt om brödet, det finns på ICA att handla runt om i världen, höll jag på att säga. Det gör det faktiskt också, men i Sverige, om det inte finns på en ICA så kan du faktiskt gå dit och säga liksom tja, kan ni ta in Martins Famous Potato Rolls hamburgerbröd här på den här ICA:n så kommer de att göra det faktiskt, vilket är sjukt nice. Och det här hamburgerbrödet säljs faktiskt runt om i hela världen på massa olika restauranger. På alla Surf Shack i världen finns det här hamburgerbrödet. Extremt bra bröd, väldigt bra hållbarhet och så vidare. Jag använder det på SM och det var riktigt nice. Jag tycker det är grymt bröd. Så stort tack till Martin för sponsor i den här videon. Och med det sagt om det här så får jag tacka för den här kollat hela vägen hit. Glöm inte tumme upp om ni är nya. Prenumerera på kanalen om ni är nya eller gamla eller vad fan. Det är så kallt, jag vill bara... Vet vad vi gör? Jag vill så här, att du som glor just nu, du kanske inte orkar kommentera eller någonting. Och det är fine, men för dig som orkar och har någon ork i livet, skriv i kommentarerna vilket land, stad, by, samhälle ska jag dra till i nästa avsnitt och käka lite hamburgare. Eller kanske testa något nytt, kanske käka korv. Korv kanske är det nya. Hamburgare är dött kanske. Nej, skitsamma, vet du vad? Må bäst, som en viss person brukar säga. Jag snackar så mycket goja, ha det bra. Tja va.